Halloj vattengruppen, nu är det så här att vi kommer att kolla lite grann vattnets väg. Här in, vi befinner oss i Karlslund nu och är vid Svartån. Och någonstans här så finns det rör som suger in vattnet som sedan ska vidare till vattenverket. Ja, då har vi tagit oss till vattenverket. På andra sidan så kommer vattnet in och på olika sätt in i vattenverket renas vattnet som sen kan pumpas ut. Bakom de här fönstren, grå fönstren, sitter det stora pumpar som kan pumpa ut det renade dricksvattnet till oss i Örebro. Det krävs en hel del kemikalier för att rena vatten och vi kan se, de har vi i de här cisternerna här. Ja, men vattnet renas faktiskt inte bara med kemikalier, utan det filtreras också genom sand, ute i naturen alltså. Det är därför det är så viktigt att vara rädd om naturen. Det är den som gör att vi kan få rent vatten. Var är Lotta? Nu är i alla fall vattnet på väg från reningsverket ut till husen. Så här kan man nu dricka det rena vattnet som har renats reningsverket. Ja, men ibland behöver man ju komma åt rören som går under gatan. Och det är det man gör i de här brunnslocken. De kan man krypa ner i och då kommer man åt alla rören. Och de här små som det står ett V på, där kan man stänga av vattnet som går in till de olika husen. Ifall man behöver byta till exempel den här vattenmätaren som sitter på röret där vattnet kommer in i det här huset. Efter vattenmätaren så fortsätter vattnet ut i lite mindre rör som går under taket och genom golvet och ut i till exempel diskbänken. Upp i små slangar, upp till kranen och sen är det bara att spola upp lite vatten och dricka. Men problemet är att alla ni inte att ni vill använda vattnet samtidigt och vattenverket kan bara pumpa ut en viss mängd varje sekund. Så på morgonen räcker inte vattnet till. Så därför måste man spara vatten under dagen i en stor behållare någonstans så att man kan använda det när alla vill använda mycket vatten på morgonen och på kvällen. Och var finns den stora behållaren? Vi följer rören som går i gatan här och ser om vi kan hitta den här jättestora behållaren där vi sparar vatten. Följ med! Och här går vattnet. Och här. Och där nere här. Och in här. Och där. Och dit! Och nu står jag mitt på vattnet. Under mig här finns 9 miljoner liter vatten som ni kommer att använda om man bor här i morgonbitten när ni ska duscha. Eller ikväll kanske när ni ska duscha. Och varför är svampen så hög då? Jo, därför att vattnet ska orka tryckas upp i alla husen som finns här nere. Så därför måste svampen vara högst. För är husen högre än svampen, då måste man ha som en pump som pumpar upp vattnet. Men de här små pjötthusen här, då räcker det här trycket av vattnet som är här bra. För att trycka upp vattnet ut i deras kranar. Så därför är svampen så jättehög. Hög. Och här, bra. Och så kan man fika här inne. Tack vare svampen så kan så här höga hus också få vatten i ett jämnt, snyggt flöde ut i kranarna. Och vatten när som helst på dygnet. Det tar aldrig slut. Inte ens om alla vill duscha samtidigt så tar det slut. Rent vatten som man kan dricka direkt ur kranen. Toppen. Och när man har druckit, vad måste man göra då? Jo, då säger vi hej då till vattengruppen och hej avloppsgruppen. För nu ska vi gå på toaletten.
ni är roliga. Jag tycker att jag har funktionen.